Och här kommer Finn Hågen Krog. Jag vet inte om jag har sett någon gladare segrare under Tour de Ski än dig idag. Ja, det var deilig att vinna. Och extremt taggat som också i Sverige. Så, det betyder egentligen allt att vinna det. Men du berättade när du blev klart där, att du vann loppet och såg att du började gråta direkt där för dig själv. Vad var det för känslor genom bort då? Ja, det var inte planlagt att gråta. Det, jag är egentligen en fyr som slapp tåren väldigt lite. Det bara presset på det. Det var egentligen lättelse jag följde, så det var deilig. När grät du senast innan idag? Ja, det var kom väl någon små tår efter Oberstdorf på en lite annan måte då. Det var av ilska och besvikelse. Så det var gott att kompensera lite med glädjestår. Men du har ju haft en otroligt strulig Tour de Ski med materialproblem och så vidare. Är det det som gör att det känns då så extra skönt att få visa idag? Ja, det blir nog det. Jag var i god form på löp i Oberstdorf där jag missade skien, så jag vill liksom fortsatt visa att jag är i god form och skjøting passet meg veldig, veldig bra, så då jeg hadde på en måte sett frem til å løpe før toren også, og så i tillegg var jeg ekstra motivert med å slå litt tilbake. Kjennes det enda jævlig irriterende at for totalstillingen så videre, hva som har hendt, at du kunne legge mye bedre til? Ja, klart det er kjipt. Sånn er det, men klart, man lærte kanskje noe ut av det, så kanskje lønner det seg i fremtiden. Du får være glad i dag i alle fall. Ja, takk for det.